Går vi vidare och pratar om fel på vara eh, och vi ska nu prata om den del av fel på vara som handlar om ansvaret då för felet. Så att man kan säga att om vi får ett case eller stöter på en verklig situation där vi behöver fundera på det här med fel på vara så börjar vi först med liksom att det första steget är att konstatera föreligger de här objektiva förutsättningarna för fel på vara som vi pratade om nyss så alltså, är det här ett, ett fel, någonting som kan vara ett fel. Kommer vi fram till ja där då går vi vidare till den här frågan om ansvar för felet. Men kommer vi fram till nej där då, då behöver vi inte gå vidare för att då är det ju inget fel och då behöver vi inte fundera på vems ansvaret är för det som då inte är fel. Men konstaterar vi fel så går vi vidare och så ska vi då prata om ansvaret för fel och här blir begreppet riskövergång väldigt centralt. Eh, med riskövergång menas att att risken, ska ha risken, för varan, risken för att varan förstörs ska ha gått över från säljaren till köparen. Det är riskövergången. Och Då pratar man om begreppet ursprungligt fel. Om felet fanns vid riskövergången, om felet fanns innan risken gick över från säljaren till köparen, då är felet ursprungligt. Om felet inte fanns vid riskövergången, då är felet inte ursprungligt. Och då är regeln att om felet inte är ursprungligt, då är inte näringsidkaren ansvarig för felet. Då är köparen ansvarig för felet. Men om felet fanns vid riskövergången, när säljaren fortfarande hade ansvar för att varan inte skulle förstöras, då anses det vara ursprungligt och då är det under vissa förutsättningar säljaren som är ansvarig för felet. Och då kan, som vi kommer att titta på sen, under förutsättning att säljare, köparen reklamerar felet, Sälja, köparen också kräva vissa påföljder. Så. Bestämmelsen om det här finns i fjärde kapitlets fjortonde paragraf. Men den här riskövergången ska vi grotta ner oss lite grann i. Den är faktiskt beroende av faktorer som finns definierade tidigare i konsumentköplag. Risken övergår som jag sa vid ett visst tillfälle från säljaren till köparen, den så kallade riskövergången. Och, och den riskövergången inträffar vid avlämnandet. Och det är ett begrepp som vi har tittat på tidigare när vi pratade om, om dröjsmål. Om du nu har tittat på de delarna. Då pratade vi också om avlämnandet. Om av, varan avlämnas för sent var det dröjsmål. Och nu är vi tillbaks här till, till avlämnandet, att det har betydelse. För det är nämligen vid avlämnandet som risken övergår från säljaren till köparen. Det här framgår då, eller ja, det här framgår av andra kapitlets sjätte paragraf. Så här har vi lite bestämmelse i fjärde men också lite bestämmelse i andra. Jag tänker att vi titta på de här alldeles strax. När sker då avlämnandet? För det sker ju också vid ett visst tillfälle. Avlämnandet är ju bara ett begrepp liksom, så behöver vi fylla det med, med innehåll. Och det finns i andra kapitlets tredje paragraf, det här innehållet. Och det är när köparen eller den transportör, här pratade vi om tidigare också då, som köparen själv har anlitat. När antingen köparen får varan i sin besittning eller transportören som, som köparen har anlitat för varan i sin besittning då har avlämnandet skett och då har riskövergången skett. Då har risken övergått från säljaren till köparen. Och det är alltså där brytpunkten är för om ett fel anses vara ursprungligt eller inte. Eh, Okej, okay. köparen fått den i sin besittning. Ja, det är köparen som har fått den i sin kontrollsvärd. Typiskt sett vid ett, eh, ett köp i butik jag får varan i min, mina händer och, och har betalt för den och ska gå ut. Liksom så här, då, då är den i min besittning. Det är min kontrollsfär. Det är jag som kontrollerar den. Det kan också inträffa om, om jag får varan levererad hem till mig och den lämnas i mitt hem. Fast att jag inte faktiskt tar emot den så finns det under vissa förutsättningar då, förutsättningar för att varan faktiskt är avlämnad och lämnad i min besittning. Även om jag inte har fått den i mina händer. Eh, om jag, har, om jag som köpare har anlitat en, en, en transportör, det kan vara en budfirma kanske som kör hem den till mig, så som jag själv liksom så här ringer, hej kan ni skicka en bil och hämta eh, tvn jag har köpt? Eller såklart, jag kan ju be min kompis eller granne eller mamma eller pappa eller så åka och hämta tvn åt mig. Och det är också en transportör som jag har anlitat och då blir det, då blir risken, då har risken övergått i och med det att de får den i sin besittning. Om det däremot är säljaren som har fixat med transporten, då är risken inte övergången från säljare till köpare förrän jag har fått den i min besittning. Så ska Mediamarkt köra hem tvn eller de har fixat en transportör som ska köra hem tvn till mig, då är den inte avlämnad när den befinner sig under transporten hem till mig. Utan då är den fortfarande risken kvar hos säljaren i och med det att jag sen tar emot den hemma hos mig eller den avlämnas korrekt hemma hos mig beroende på vad vi har bestämt. Då övergår risken till mig. Så ibland är risken för varan fortfarande säljarens under transporten. Det beror alltså på vem som har anlitat transportören. Och det här framgår då av 2.3. Mm. Vi tittar lite grann tycker jag här på 4.14 och sen går vi till andra kapitlet och tittar lite där. Då ska vi se, fyra först är vi och då står det så här. Näringsidkarens ansvar för fel. Näringsidkaren, ansvar, eller näringsidkaren svarar för fel på varan som har funnits vid avlämnandet. Där har vi alltså begreppet avlämnande och då behöver vi hitta definitionen av begreppet avlämnande annars författar vi inte vad det där betyder. Och det är då vi behöver gå upp till andra kapitlet. Eh. Är jag fortfarande i första kapitlet. Här var vi. Och så tittar vi på platsen för avlämnande, tiden för avlämnande. Det var mest relevant när vi pratade om dröjsmål. Här, varan är avlämnad när konsumenten själv eller genom en transportör som konsumenten anlitat. Eller någon annan som, som vi har bett oss om hjälp då har fått varan i sin besittning. Där var de bestämmelser om det. Och sen var det risken då. Risken för varan går över på konsumenten när varan avlämnas. Återigen begreppet avlämnande och vi får då backa bandet här till tredje för att få definitionen av begreppet avlämnande. För riskövergången. Här står det eh, när riskövergången sker att det är kopplat till avlämnandet. Här finns definitionen av avlämnandet. Bra, jag tror vi ska tillbaka till fjärde kapitlet för vi ska dit igen snart. Och, ner till fjärde, fjär alltså. eh, och här stod det då att det är näringsidkaren som ansvarar för fel som, som visar sig innan riskövergången har skett. Det som vi då kallar för eh, ursprungliga fel. Så här skulle jag om jag hade varit du och jag hade haft en lagtext som jag fick skriva lite i så skulle jag kanske skriva begreppet ursprungligt fel här. Men gärna då också se även och så att man hänvisar tillbaka då till andra kapitlets tredje och sjätte paragrafer eftersom det var relevanta bestämmelser också där. Då tittar vi lite vidare här. Huvudregeln, är att det är köparen som bevisar att felet är ursprungligt. Så huvudregeln är, och det här följer av, av allmänna rättsprincip i Sverige, att det är den som påstår någonting som ska bevisa att det är så. Om jag påstår att du är skyldig mig pengar så är det jag som ska bevisa att du är skyldig mig pengar. Eh, samma sak är det här då, om jag påstår att felet är ursprungligt så är det jag som ska bevisa att felet är ursprungligt. Det är den, den klassiska så kallade be, bevisbördan i, i svensk rätt, att den som påstår någonting ska bevisa någonting. Och det är ju jag som köpare som påstår att felet är ursprungligt. Alltså som huvudregel är det jag som ska bevisa det. Men, och här är det faktiskt ett förstärkt skydd i 2022 års lag jämfört med 1990 års lag. Eh, nämligen att man har en tvåårsperiod då det förutsätts, presumeras, ett fint ord. Presumtionsregler pratar man om ibland, därför ville jag ha med det här ordet. Presumeras, det här är alltså en presumtionsregel. Om felet visar sig, om jag upptäcker felet inom två år från det att, att risken har övergått till mig, alltså från, det att, från avlämnandet här, då, då, då förutsätts det, då presumeras det att felet var ursprungligt. Och där framgår 4.17. Det här kallar vi för en omvänd bevisbörda. Här är det ju då den, den, den vanliga bevisbördan, den som påstår någonting ska bevisa att det är så. Men i konsumenträtten så har vi skyddsregler, det har vi lärt oss tidigare. Här vill vi skydda konsumenten som typiskt sett är svagare mot en typiskt sett starkare näringsidkaren. Och därför har vi en, en omvänd bevisbörda under de två första åren. I 1990 års konsumentköplag så var den här eh, tvåårstiden bara sex månader. Så här har man kraftigt då förlängt den omvända bevisbördan. Presumtionsregeln har utvidgats i tid kan man säga. Eh, och då är det inte jag som ska bevisa att felet är ursprungligt. Utan då är det näringsidkaren som ska bevisa att det är jag som har tagit sönder varan. Felet beror alltså inte på, på näringsidkaren utan beror no på någonting på min sida. Vad kan det Ja, men finns det tecken på att min mobiltelefon, eh, liksom, lämnar in min mobiltelefon och, och skärmen är spräckt och så, ja, det finns massa repor och det finns lite så här, då kanske det räcker liksom för näringsidkaren att, att göra, att bevisa att det är jag som har tappat den här. eller så. Men självklart kan ju en, en, en mobiltelefon få en spräckt skärm av andra anledningar än att, att, än att det är jag som har tagit sönder den. Det kan ju vara så att... Det ska vi, vi se, kommer vi till det? Eh, nej, det gör vi faktiskt inte. Men, vi, Så här, felet ska ha funnits. Det har vi sagt. Felet ska ha funnits vid riskövergången. Men själva det vi ser som ett fel måste inte ha synts vid riskövergången. För självklart, om, om, om mobilen jag får i butiken, så får jag den så här så ser jag att den är, skärmen är spräckt. Då kan jag ju liksom bara, men hallå, jag vill ju inte ha en mobil som har spräckt skärm, det är ju fel på den. Och nu fick jag den här precis av dig så att det är ganska uppenbart att att felet fanns vid riskövergången, om vi så. Men det är väldigt vanligt faktiskt att vi inte märker felet där och då vid riskövergången, utan vi märker det först långt senare. Eh, en mobiltelefonskärm kanske spricker för att den är konstruerad på ett sätt som gör att spänningen i glaset är alldeles för högt. Så att av normal användning, bara av att liksom ha den i fickan och, och, och lyfta och prata så här, så spricker den. Då, Själva sprickan fanns inte vid riskövergången, men förutsättningen för sprickan fanns vid riskövergången och därför ska felet anses vara ursprungligt. Och då är det, då är det inte så att då behöver inte jag bevisa att det, fanns, att det var ursprungligt, utan de två första åren så måste näringsidkaren bevisa att det är jag som har tagit sönder den. Och det blir lite svårt faktiskt om det är så att ingenting i övrigt syns på telefonen. Det verkar som att jag har skött den här som man ska. Liksom. Det kan ju vara andra saker som, som inte syns förrän senare. Man köper en bil och så. Allting fungerar bra, det är bara det att det är något fel på, jag kan inte ha bilar, men någonting med olja, oljan som gör att det, det rinner på lite för dåligt med olja och så att motorn skär efter ett tag. Ja, motorn hade ju inte skurit vid riskövergången, men det var någonting som var fel där inne som gjorde att ett tag senare uppstod ett fel. Då säger man att felet var ursprungligt trots att vi inte märkte det, och trots att motorn inte hade skurit. Så eftersom förutsättningen för att motorn skulle skära fanns redan vid riskövergången så är felet ändå ursprungligt. Och där är det då relevant att fundera på den här presumtionsregeln om omvänd bevisbörda under de första två åren. då. Eh. När man köper levande djur, det här är också en förändring i, i, till 2022 års lag, att man har skrivit en del om vad som gäller när man köper levande djur. Djur är ju typiskt sett en, en pryl, vilket är lite märkligt, så tänker vi inte det på, på det. Eh, men enligt lagen så är en, ett djur en, en, en lös sak, en pryl. Alltså. Men det är lite speciella regler kring just den saken, nämligen till exempel den omvända bevisbördan som bara gäller då i sex månader när det gäller djur. Om man köper levande djur. Eh, relevant för det här med omvänd bevisbörda är också ordet garanti. Ni kanske någon gång har hört att eh, när ni har köpt någonting så här, vill du köpa till en tilläggsgaranti? Och det är ofta ganska dyrt. Och det, det garanti innebär det är att säljaren garanterar att varan ska vara felfri under en viss period i praktiken, eftersom vi har ju bestämmelser om fel i, i, i konsumentköplag så vi kan ju hävda ett fel trots att vi inte har köpt någon garanti. Så låt dem inte lura er och, och tro att ni måste köpa en garanti för att ni ska kunna eh, hävda fel. Absolut inte. Bestämmelserna i konsumentköplag gäller även om ni inte har köpt någon garanti. Men det som händer det är att under garantitiden så gäller den här omvända bevisbördan. Då, då har de lovat att att den ska ha en viss kvalitet, att den ska hålla på ett visst sätt. Och då måste de under hela garantitiden bevisa att det är du som har tagit sönder. det. För självklart så, så, bara för att jag har köpt garanti så kan jag inte stå och kasta min mobil in i väggen och förvänta mig att den inte ska gå sönder. Men, men garanti innebär alltså i praktiken mest omvänd bevisbörda. Och nu har man ju förlängt den omvända bevisbördan till två år, vilket borde göra, tänker jag, är logiskt så här, att Liksom behovet av garanti har minskat ännu mer i och med de nya bestämmelserna i konsumentköplagen. Och där framgår fjärde kapitlets 21 paragraf första stycke. Vi har en, någonting som heter undersökningsplikt också och undersökningsplikten är inte så långtgående i konsumentköplagen. Där är en skillnad mot om två näringsidkare köper av varandra eller om du köper av en annan privatperson. Eh, för då gäller det inte konsumentköplag det har vi sagt innan, då gäller köplag. Och där har man en lite mer långtgående undersökningsplikt. Köper du någonting på blocket av någon till exempel så, så har du faktiskt en plikt att undersöka och se så att varan är korrekt innan du, innan du köper den. <hör> I konsumentköplagen så har man inte så långtgående undersökningsplikt. Men det finns en undersökningsplikt främst kopplad till köp av levande djur. Eh, och för att jag ska kunna hävda att felet var Ursprungligt så måste jag också kunna hävda att felet var dolt från mig när jag gjorde min, uppfyllde min undersökningsplikt. Så jag kan liksom inte hävda dolt fel om det var ganska uppenbart att felet hos djuret fanns redan vid riskövergången. Då är det ändå inte ett, ett ursprungligt fel som, som säljaren får ansvara för utan då blir det jag som konsument som köpare som får ansvara för. det. Och det här framgår i fjärde kapitlet, 19. Under paragraf. Ska du köpa djur, se till att undersöka djuret noga, att djuret mår bra, inte skadat, har ont och så vidare. Det var viktigt. Det var det om ansvar för fel. Då har vi tittat på vad är ett fel? Konstaterar vi att någonting är ett fel, då går vi vidare in i ansvarsfrågan. Vem är det då som ansvarar för det här felet? Ja, har bedöms felet vara ursprungligt, det vill säga har funnits vid riskövergången, då ansvarar säljaren för det. Om det inte bedöms ha funnits vid riskövergången, då är det inte ett ursprungligt fel och då svarar inte säljaren före det utan då är det eh, köparens ansvar. Då är köparen som har tagit sönder det. det vi sa inte det här, eh, men, men den här bestämmelsen här gäller i tre år. Vi kommer komma in på det vad gäller reklamationen här tror jag, men det är väl lika bra att vi tar det nu också tänker jag. Eh, här. Jätteviktigt ju, det borde jag ha förtydligat. Eh, Överhuvudtaget så är det så att säljaren ansvarar bara för fel som, som visar sig eh, inom tre år. Och Det hänger ihop med den här reklamationstiden, att jag har tre år på mig att reklamera. Eller jag kan reklamera ett fel som jag upptäckt inom tre år från det att varan avlämnades. Den är ju jätteviktig för er att tänka på såklart. Att det inte är inte i hundra år framöver som varan ska vara felfri utan det är tre år från avlämnandet. Bra. Jag tror att det var det om det nu.